Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Yeah! Och välkomna tillbaka till en helt ny sminkvideo. Och idag har jag med mig Kaylee här. Yeah. Ni har sett henne i ett antal videor, så det här är liksom så här ingen nyhet liksom. Idag så hade vi tänkt att göra en first impression på en palett jag har köpt hem. Och det är då Morphe 350 Palette. Och det är då en palett med så här jätte natural shades. Kanske lägger in lite närbilder. Så får vi se hur mycket jag redigerar. Och vi hade tänkt göra en first impression slash review. För att jag har provat den några gånger. Och Kaylee har också provat den några gånger. Så liksom så här, vi ska visa den för kameran liksom. Ja. Och jag har köpt den här för mina egna pengar. Den här videon är inte sponsrad. Men innan vi sätter igång så kommer jag och Kaylee sminka oss utanför kameran. Och så kommer vi bara så här köra på ögonen. Se. Du får säga vad du gör då. I took the lightest shade over here called Snow White. I don't know what it's called. Jag tog den ljusaste i alla fall. This shit is pigmented. Well, I'm all for Christmas. All the happy. Du kan väl säga vad du gör för sminkning? Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag bara yoloar lite, men jag tänkte typ röd, alltså jag kommer använda mig väldigt mycket av de här röda skuggorna, tänker jag. Så tänker jag göra typ en cut crease. Och kanske så här lite längre ut tänker jag använda mig av lite bruna skuggor. Alltså jag tänker ungefär på samma sätt. Alltså jag kommer att arbeta mest med bruna shades. Uh-huh. Och sedan kommer jag liksom lägga röd som ett lager ovanpå. Även fast inte jag har blåa ögon så alltså mina ögon blir inte så här poppen då, alltså de poppar inte, alltså säger man så på svenska. Men jag vill köra på röd så här silver cut crease typ. Och det som är speciellt då, jag har så här lite glitter. Det är så här, alltså vitt glitter som jag ska lägga ungefär på, alltså precis på ögonlocket. Men alltså jag är glad för att jag kollar på Nikki tutorials. Mm. Annars hade jag inte lärt mig så här att blända. Men jag älskar så här när hon sätter så här foundation på hennes hy. Mm, det är så här. Men det är bara därför hon har så här väldigt röd. Ja, så att man ser verkligen skillnaden. Man bara, yes, typ. Jag kommer gå in i den vitaste så här. Ljusaste. Ja, men det är den vitaste också. Den är typ helt vit. Och den kommer jag bara lägga under. Som jag sa, Snow White. Nu tar jag lite bruna skuggor. Lite mörkare. Mm. Och så här tar jag. Det yttre vet. Ja, what she said. Den här Ofra highlightern jag använder mig av är ju så här ganska brun. Så den ser ju ganska brun ut på mitt ansikte. Which is not really my... Oh damn girl! Men jag vet, alltså jag skulle ta kort för det. Du vet ju, sist gången jag var här. Ja, så tog jag den här Ofra och jag blev typ helt brun där. Ja. Så på bilder blir du brun. Men det, jag ser inte jättebrun ut i verkligheten. Nej. Nej. Och det ser inte ut som att jag är jättebrun där heller. Bara del ljuset av då, så här. Vänta, om du vänder dig dit, vänd typ så. Så här. Ja, du ser lite brun ut här uppe. Ja. Jag kommer då börja med en transition color. Och det kommer typ så här vara den som är mitten, andra raden. Och börja jobba i min ögonglob. Men den där är så bra att blända med. Vilken? Den borsten. Ja, alltså jag använder mig av borsten Elf Blending Brush. Från den svarta kollektionen. Och den är verkligen jättenice. Jag använder den hela tiden. Alltså jag, det är typ den enda borsten jag använder. Jag har typ hela deras svarta collection. Ja. Förutom den. Alltså riktigt. Men alltså, de här skuggorna bländar verkligen riktigt nice. Jag har också en palett från The Balm som heter Nude Dude. Och de färgerna bländar faktiskt lite bättre. Men de är inte alls lika pigmenterade. Okej, nu kommer jag gå in med så här en lite mörkare brun färg. Och den här är lite på den varmare sidan. Och den har faktiskt så här lite röda pigment i också. Jag kommer ta ytterst lite och så kommer jag bara fokusera den ganska mycket i själva globlinjen. And I want it all from the lights to the... Honey, I look fierce. Alltså, det är så jobbigt att cutta krisen. Jag vet, och så här blir det dåligt. Man bara... Du har fått lite konstigt. Jag vet, jag ska fixa det sen. Alltså rip. Jag vet hur jag fixar sånt. Cause I'm Kylie the Jenner. Kylie the Jenner? Eller så är det? Ja. Kylie the... De. Vad jag har hört så tycker folk att Morphe's så här skimmer är så himla fina. Så jag kommer gå in med så här en röd skugga nu. Kommer ta en del på min borste.
Och så kommer jag gå in i min crease. I really love, alltså jag älskar röd. Alltså jag finner, jag har fått så här en jättestor kärlek till röd. Jag vet inte riktigt varför. Så jag tror att jag ska börja med min vinge. Fan, jag kommer få panik. Two bros sitting in a hot tub, 5 feet apart, 'cause you're not gay. Ifall du vill kan vi gå och käka så här pommes frites och sedan kan vi fortsätta spela in video. Ja, jag kan dock inte gå så här. Men jag typ blev besatt av Charlie Puth och Shawn Mendes det senare. Alltså jag var uppe till typ 2 i natt på att lyssna på deras musik. Och vad heter hon? Eller vad heter det? Drop the mic eller någonting såhär. Det är typ när man rappar emot varandra eller såhär rappar och så här, håller på att roasta. Ja. Jag håller på kolla på det. Men du brukar väl se på typ såhär rap battles? Men det är så här epic rap battle och history. Men jag kollade, det var typ jättelänge sedan jag kollade på det. Okej, så kameran dog men jag cuttade bara mina lids, vad heter det? Lock. Mina ögonlock. Och nu så kommer jag bara spraya lite setting spray på min Claudia borste. Så kommer jag gå in i Morphe-paletten och ta så här en jättefin skimrig färg som jag typ så här typ älskar sönder. Nu gör jag eyeliner så nu är jag jättekoncentrerad, säger jag inom en minut. Well, I'm off for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and take a... Okej, okay. Så här blev min look. Och så här blev min look. Mhm. Och alltså det här var ju typ en liten review på Morphe-paletten. Och jag skulle säga, alltså jag älskar paletten. Den blandar jättebra, skimmerna är skitpigmenterade. Alla skuggor är jättepigmenterade. Jag älskar paletten bara helt enkelt. Ja. Värt det. Vad tycker du? Ja, jag tycker att den är jättebra. Så jättebra och så här. Att blända går lätt. Så tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er!